Tjenare, tjenare. Nu är vi på ett litet äventyr igen. Mm. Var ska vi idag med? Elax. Elax, ja. Se om vi klarar av att göra en liten bergsbestigning. Låter det intressant? Så häng med! Är du redo, Abbe? Ja. Nu kör vi. Jag får 6 kilo på ryggen. Ja, det är ingenting. Okej. Vad fan, du 30? 20. Nu går vi. Ja. Sådär. Då har vi påbörjat vår lilla promenad till Helags. Ska vi se om vi... om vi orkar med det här, helt enkelt. Ja. Har ju under omständigheter, som alla vet, haft lite andra grejer att pyssla med än och träna det här sista året, så. Men nu är allt bra och alla mår bra, så att nu kör vi. Ja, vad vackert det här. Ska vi gå på stranden? Vad lyssnar idag förbi? Ska vi gå på stranden borta? Jag vet inte. Du går inte för långt ut där, för den bryggan kan gå av. Ja, det var det hela. Ja. Det är det farliga när man går på smältvatten. Eller på smältsnö. Ja, då har vi tagit oss fram till Helags. Vi filmade inte så mycket på vägen. För det var så för mycket myggor. Det var så mycket myggor, så det gick inte vara på stigen. Vi blev uppätna hela tiden. Så nu unnar vi oss lite. Abbe fick en apelsindricka och pappa fick ta en folkgör, helt enkelt. Så vi kan välja en bra tältplats. Mm. Då är vi 1043 över havet. Fantastiskt vackert här. Kolla, kolla där borta då. Det är fortfarande snö där uppe. Ja, en glaciär där. Glaciärvatten. En glaciär är det, ja. Det var hela berget. Ja, här sitter vi på Helags fjärrstation och dricker kaffe, och Albin dricker choklad. Ja, så mygg som det var igår har jag aldrig i mitt liv varit med om. Det var därför kameran inte kom fram så mycket. Vi hade problem, vi ville bara överleva. Det satt stora klasar med mygg på oss. Usha! Ja. Idag är planen i alla fall att vi ska försöka ta oss en promenad upp på berget. Ja, så får vi se hur det går. Mm. Vi är som sagt var lite otränade. Vi gör ett försök, och är det så att det inte går, så får vi komma tillbaka en annan gång och ta toppen då. Det är inte hela världen. Det är bara en topp.
Den finns ju kvar. Idag är det i alla fall lite bättre väder. Det är fortfarande soligt. Det är knappt ett moln på himlen. Här kan vi se. Det är uppe i toppen. Ja. Så det blir nog bra. Det ska vara. Så idag blåser lite så att idag är det inte lika mycket myggor. Det är väldigt skönt. Idag kan man ju sitta här i absiden liksom. Igår var vi tvungna att stänga in oss där liksom med en gång. Hopp, nu blir det lite frukost. Vad ska vi äta idag tror jag? Vi ska äta köttbullar. Ja, men inte till frukost va? Nej. Köttbullar äter man inte till frukost. Här har jag gjort med en torrmjölk och vanliga frostisflingor. Det får duga till mig. Ska du ha chokladflingor, Abbe? Ja. Abbe får chokladflingor och torrmjölk. Det är väldigt gott. Eller jag är inte så förtjust i chokladflingorna. Jag tycker de smakar... Det smakar inte riktigt choklad. Det smakar något annat. Ja. Men obojen var god, va? Ja. De är fina. Så när jag dricker kaffe på fjället så dricker han... Då har vi med oss sådana obojpaket bara. Vatten och oboj. Supergott. Den är faktiskt riktigt god. Det hade vi faktiskt en film när vi gjorde sådana. Men det ska vi göra en ny film tycker jag. För den blev inte riktigt bra den chokladen. Jag ska göra om den lite. Hej på sig. Men då har vi inte gått långt. Nu är vi på 1160 meter. Det är en bit kvar. Hur högt är berget då? 1796 meter. Ja, 1796. Vi är inte riktigt helt nära än. Nej, vi har nog gått en tredjedel. En slagen hjälte.
inte ens halvvägs upp mot toppen. Ja, halvvägs kanske. Så, då tog vi en liten paus här uppe på berget. Nu hade vi en, låg vi på, vad sa vi nu? 1300 meters höjd. Så nu har vi ju passerat ungefär samma som på Städjan. Mm. Vi är ungefär på samma höjd. För er som minns Städjan så var jag också, va? Annars finns det en länk där. Kan ni titta på den? En fin vandring med barn där också. Precis som denna. Man får ta korta etapper och vila mycket och äta mycket godis. så kanske man når toppen. Det är första gången vi äter godis på, vad heter det, på hela dagen. Mm. Eller på hela berget. Ja. Ja, nog om det. Vi syns om en stund igen. Mm. Där ser man Helagsglaciären riktigt bra. Kan du ta den pinnen där och så dra den dit? Inte den, den som ligger ner. Den ja. Dra den häråt, eller mot dig alltså. Vad kan jag göra detta? För vi måste ju stänga för den. Jag öppnade ju. Så, nu har vi stängt. Så, då har vi lite paus igen. Vad sa vi nu? Vi var på 1400 meter. 400 meter va? Ja, jag tror det var ungefär det. 1400. Så nu har vi kommit halvvägs höjdväg och vi har kommit halvvägs och gåväg. Så nu är ju valet och kvalet om vi ska fortsätta eller inte. Vi börjar bli lite trötta i fötter och ben. Men nu... Kolla här. Nu rastar vi ju... Ja. Det är dina myggbett där va? Ja. Och sånt. Ja. Och skal. Ja. Vi är lite i valet och kvalet om vi ska gå uppåt eller om vi ska gå neråt. Ja, vi ska nog prova en liten sväng uppåt till. Så får vi se hur kraftig höjningen är. Vi kommer ju ta 400 meter upp här typ. Ja, och det är runt den kammen där. Hästskon där som den kallas. Ja, vi får se hur vi gör. Ingen gillar ju en fegis, men man ska inte vara dum i fjällen. Nej. Man måste lyssna på sin kropp. Men Fredrik, och vi har ju faktiskt inte tränat heller. Nej. Men när det är fall vi går upp, problemet är bara att när vi ska ta oss ner. Ja. Men då hoppar vi ju. Mm. Nej, vi hoppar inte. Det går ju inte. Nej, men då kommer vi ta oss ner. Ja. Det kommer ju gå fortare, absolut. Det är mycket lättare att gå. Problemet är bara att fötterna kommer att gå 5 kilometer neråt. Ja, de är trötta då också, vet du. Mm. Ja, vi får då har vi gått ungefär en mil. Ja, vi gör så här att vi går en liten bit till uppåt. Mm. Och så känner vi på det. Och sen vänder vi om vi känner att det blir för mycket. Mm. Jag menar, vi har ju kommit högre än vad vi någonsin har varit på ett berg tillsammans. Mm. Bara det är ju en vinst i sig. Och sen var det mycket enklare att ta sig upp på Städjan, ja. För det var bara rakt stig uppåt. Ja, det var mycket enklare. För vi var nästan på höjden. Ja. Ja, vi återkommer i fallet.
Så, nu kommer den senaste uppdateringen här. Vi gjorde som så att vi valde att avbryta och vända neråt. Vi känner det att det blir för tufft för oss. Man ska ju trots allt ner också, man ska ju inte bara upp. Så att ja, vi får se det som ett bra träningspass. Vi är lika glada för detta. Hej på en stund. Ja, det gör det. Det tar på kroppen att gå neråt också. Men nu har vi passerat den värsta biten. Ja, han klarade det. Där var vi hemma igen, Abbe. Nu ska vi byta skor och sen ska vi gå och ta oss en apelsindricka i Helagsbutiken. Ska du också ta det? Ja. Nej, jag skippar ölen idag. Jag är inte sugen på öl. Ja, här bor vi i vårat Arctic Tree. Det är ett tremannatält. Och där nere ser man vad det heter. True North. Ett bra, billigt nybörjartält. Kan rekommenderas. Skit i det här. Nu ska vi dricka. Hej på en stund. Sådär. Packa vattnet. Åh, vad tyst och lugnt det blev. Nej. Idag ska vi göra köttbullar. Till en sån här kort tur så kan man ju ha med sig då lingonsylt. Man kan ha med sig så här burkköttbullar och snabbt att värma pulvermos. Och vi skrapar på sådär. Lägger vi den där. Så, det ser vi snart här. Och det vet jag att det är 5 deciliter. Det skulle vara 5 deciliter till en halv påse. Sånt här. Men jag hade en hel påse med mig. Så. Då vispar vi tills det blir en fin konsistens bara. Jag har fan.
har vapen som ingen annan har. Mm. Jag har ett annat vapen. Ja. Jag har en gaffel. Jag har en toffla. Så sätter vi locket på den bara lite där. Så. Medan vi väntar på köttbullarna. Lägger vi den där. Sluta då, Albin. Men lägg av. Okay. Jag filmar. Då ska vi värma lite köttbullar. Det här ska bli så jättegott. Mm. Det är verkligen din favoriträtt detta. Det är inte bara potatis, men det kan man inte göra här. Nej, det är svårt. Detta är så nära biffar och potatis man kan komma på fjället. Då rör vi om dem lite här bara. Det går asfort att värma dem här. Så, då slevar vi över lite mos i den andra byttan här. Ja, till din bytta, ja. Så. Då har moset på ena sidan, så. Och så stänger vi av. Jag tror jag. Ja, jag filmar. Kan man torka potatis? Ja, det har vi gjort. Har vi? Abbe undrar om man kan torka potatis. Ja, det kan man. Länk har vi där. Så. Nu tar vi lite så här. Ohärligheter här. Och så tar man lite lingonsylt. Eller jo, man ska inte ha lingonsylt. Det är ju rent kriminellt att inte ha lingonsylt i det här. Nästan. Så. Kan du Öppna din dörr. Öppna din dörr för mig. Varsågod. För jag håll inte under, håll i gaftet. Gaftet. Nu kan du stänga din dörr igen. Så. Vi försöker hålla myggen ute. Jag vet inte om du syns i bakgrunden där, Abbe. Det tror jag. Så. Varsågoda och ät. Mm, det var gott. Efter en sån här bergsdag. Och vi misslyckades med. Nej, vi misslyckades inte, Albin. Vi tog ett klokt beslut. Det är skillnad. Och till denna dryck, till denna maträtt dricker vi fjällvatten. Rent vatten du kan ta på. Ja. Hallå, hallå. En ny morgon. Ska du säga god morgon, Abbe? God morgon. Då var det lite mer vindstilla. Då är myggen tillbaka. Det har varit väldigt tufft att packa ihop förläggningen. Men, vi lyckades till slut. Mm. Så nu börjar vår vandring till bilen här. Jobbet är bara att vi kommer inte vara hemma först typ midnatt. Nej, det blir sent vi är hemma idag. Nej, vi kanske får stanna och sova någonstans på vägen om vi blir för trötta. Där får vi se längre fram. Hej på stund.
Ja. Jag har fan ramlat på gången nu. Det var ju fräscht vatten här. Mm. Pappa kunde ta bort midjan. Vad sa du? Bort midjan. Så. Kål. Kål, ta med fan. Här har snön smält undan mycket sen vi var här sist. Ja. Och det är bara 2 dagar. Men pappa? Ja. Så där. Då har vi gått 6,5 kilometer ifrån stugan. Vi har sprutat på oss nytt myggspray. Nu ska vi ner i det här djungeln. Mm. Vår värsta fiende, myggen, ligger och ruvpassar där. Lurpassar. Mm. Usch. Ja. Skogen är det som kommer gå fortast att ta sig igenom. Ja. Vi går ner för där. Ja, och vi kommer mer eller mindre springa. Det kommer vi nog. Ja. Ja. Här kommer skogen. En slagen hjälte. Ja. 1 kilometer kvar till parkeringen. Ja. Mina ben klarar inte det. Fällde min kropp för den delen heller. Synd inte hade med oss en barnvagn vi kunde satt i. Jag hade fan varit möjligt. Nu kan jag fan köra av mig. Så. Där nere kommer Abbe. Han är bra trött nu. Här har vi parkeringen. Här har vi parkeringen, Abbe. Vi har klarat det. Här slutar våra lilla äventyr för den här gången. Ja. Hade det inte varit för alla de här myggen så hade det varit en mycket trevligare upplevelse. Men det har varit trevligt ändå. Det kommer säkert någon liten snutt ifrån bilen till också. Hej!